de här tre matcherna då, den gruppen som du har? Vad är det för gäng som du har samlat här? Ja, men först och främst ett jävligt starkt kollektiv med individuella kvaliteter. Alltså, jag tycker vi visar det på olika sätt i de tre olika matcherna. Mot Norge i första matchen så spelade vi en fantastiskt bra anfallsfotboll och är bra på att vinna tillbaka bollen, och våra offensiva spelare gör det fantastiskt. Sen mötte vi en match mot Finland i en match då för en tid utvisning, och där visar vi också att vi har spelare som kan mala på.